Franska förskolan är belägen vid Kapellplatsen i centrala Göteborg i nyrenoverade lokaler. Vi har 4 avdelningar och har cirka 65 barn i våra grupper. Man behöver inte kunna franska språket som förälder för att låta sitt barn börja här. Det är många som inte kan det. Bonjour, je m'appelle Ia. Målsättningen är ju att alla barn ska tala 50% franska under dagen. 2, 3, 4, 5. Och så småningom gör de ju det. Det är ju inte så att man kanske från början svarar pedagogerna på franska. Det är sweet, det är snö. Men efter ett tag när man blir mer hemma och bekant så gör man det. I princip varje dag så både sjunger vi eller spelar något instrument med barnen. Så musiken står också högt i kurs. Och vi sjunger både svenska och franska sånger med dem. Bonjour Simon, où es-tu? Tu es là, comment vas-tu? Kan ni gå bra? Det är ju jättebrillor på huvudet. De får välja skapande aktivitet tillsammans med sina pedagoger. Och det utgår väldigt mycket från vad barn själva vill göra. Vi har ju också en konstnär som är knuten till verksamheten. Och han iscensätter ju en hel del roliga övningar för barnen. Jo, vi har den stora turen att ha en biolog tillika barnskötare knuten till verksamheten. Och hon gör experiment med våra barn och de tycker ju att det är väldigt roligt. Just låta barnen få ta del av experiment från tidig ålder, och det tror jag är väldigt viktigt. Ja, eftersom vi arbetar med språket aktivt så har vi en bok i varje språkpåse och vi har ett spel i språkpåsarna och vi har en förskollärare som går runt och spelar och leker med barnen och talar med barnen så att de har möjlighet att utveckla språket på ett bra sätt. Varje dag är alla barn ute minst vid ett tillfälle. Ändra ute på gården eller också på en promenad i vårt närområde. Barnen tycker väldigt mycket om att rita och måla och skapa. Och vi har också låtit bygga en ateljé där barnen kan leka med vatten under eftermiddagarna. Sen har vi ett rörelserum där barnen också kan vara och springa och leka. Det är väldigt glada barn som kommer i verksamheten varje morgon. Och barnen har en hög trivselfaktor. Och det är väldigt roligt för oss alla.